Okei, tervetuloa. Välkommen Arne Dahl. Kiitos, tack. Okej, nu ska jag börja på finska. Jag ska förklara varför du är här. Eli aloitan tässä suomeksi. Tässä on ruotsalainen dekkaristi, aivan huipputyyppi Arne Dahl, joka on ollut täällä Helsingin kirjamessuilla monta kertaa. Ja mä olen Iida Simesmaa, Voimalehden toimittaja. Sen takia ollaan tässä kulttilavalle. Tämä on kulttuuri- ja mielipidelehtien lava. Ja tuossa vieressä Rosebud, joka siis myy näitä kirjoja. Arne Dahlin uutuus on pahan piirissä. Tän on kustantanut Into ja tän on suomentanut Kari Koski. Och jag ska översätta lite när vi talar svenska eller engelska. Men jag tänker att de ska alla förstå om vi talar svenska. Så det börjar med några nya karaktärer. Så okej, du har inte fortsatt med Molly och Sam. Nej, jag har inte fortsatt. Det där är alltid intressant hur man ska fortsätta ett författarskap när man har skrivit över 20 böcker. Kommer man att kunna hitta något nytt och spännande? Och det är det jag försökt göra. Det här är en ny start. Mm. Joo, eli nyt Arne Dahl aloitti ihan uuden sarjan, eli jos Arne Dahl ei ole teille ennestään tuttu, niin tästä uutuudesta on aika turvallista aloittaa. Tämä ei ole Molly ja Sam Berger-sarja. Mä aion kyllä ihan haastattelun lopuksi kysyä, että miksi ei. Minä haluan, että hän jatkaa sitä sarjaa, mutta tämä on vain minun mielipiteeni. Men okej, nu finns det nya personer. Så, kan du förklara lite, vem är Eva Nyman? Eva Nyman är chef för en ny enhet som kallas för en polisenhet i Stockholm som kallas för Nova. Som ju betyder ny. Och hon är en chef, en kvinnlig chef som har haft lite bakslag tidigare och lite problem tidigare i sin karriär. Och nu så har hon, med det nya fallet som kommer här, så får hon en ny chans. Eli Eva Nyman on tämän uuden poliisiyksikön pomo ja vähän Arne Dahl-maiseen hommaan tähänkin, mitä tässä tapahtuu. Mä kerron, tämä on siis jännäri, ruumiita tulee, mutta siis Eva Nyman joutuu tällaisen uuden homman pomoksi. Okei, men jag tänker att det mest intressant person Sonja Ryd. Och vad är det som hon gör på kvällarna? Hon dricker inte. Ja, alltså Sonja Ryd är en intressant karaktär för att hon har fått lite tillstånd att dricka lite för mycket av sin chef Eva Nyman. Så att, men hon får aldrig låta det påverka jobbet. Och själv så behöver hon träna väldigt hårt för att komma undan det. Så hon är en kombination av mycket vältränad och lite alkoholist. Och hon är ju också polis. Och hon är också polis och hon är förmodligen den smartaste av alla poliser. Jag skulle nästan säga att hon är den riktiga huvudpersonen i Pahan Pirise. Så. Eli tärkein henkilö poliiseista on semmoinen kuin Sonja Ryd, ja Sonja on aivan hurja tyyppi. Hän on ilmiselvästi alkoholisti, mutta hän on siitä omituinen alkoholisti, että hän ei juo ollenkaan. Eli toisin sanoen hän yrittää kaikin voimin päästä tästä ongelmasta, ja hän treenaa aivan hulluna. Hän on siis urheilumaanikko, ja hän menee iltaisin salille, jotta ei joisi. Ja se näyttää onnistuvan aika hyvin. Mutta siis hän on näistä poliiseista ylivoimaisesti paras. Okej, men den okej, det finns ju mera Sharvan som är afghan. Men okej, du måste också förklara vem är Lukas Frisell. Ja, på ett plan är han också huvudperson i den här boken. Han är före detta polis. Han var Eva Nymans chef fram till 2008. Och då var han tvungen att lämna poliskåren för att han hade gjort ett ganska stort misstag. Och nu bor han i skogen. Han är prepper och bor ute i skogen och har inte sett civilisationen på 8 år. Och sen, ja, vi kan börja starta där kanske. Okej, men lite mera. Ja, lite mera. Okay. Ja, men då kör vi på svenska. Är han klimataktivist? Han är i högsta grad klimataktivist och han är...
också på något sätt han är lite grann symbolen för vår vilja att idag fly lite undan från civilisationen, eftersom vi tycker många av oss att civilisationen är ganska jobbig numera, så att det blir som han blir liksom en person som är själva inbegreppet av att man vill fly bort från det här världen av krig och kommande fascism och ryssar och så vidare. Så det, han har haft någon burnout? Han har haft en burnout, han har haft en riktig katastrofkänsla. Han har också börjat om och blivit en skogsmänniska. Så han blir, även professionellt har han jobbat med skogen och med odling och med viltvård och allt sånt där. Så att han är väldigt kompetent för att bo i skogen. Men så blir han misstänkt för en ganska stor möjlig terrorvåg i Stockholm. Okej, det ska du förklara näst, men jag översätter lite nu. Eli yksi tosi, tosi tärkeä henkilö tässä kirjassa on entinen poliisipomo, se jonka tilalle tämä Eva Nyman on astunut. Sen nimi on Lucas Frisell. Ja tämä poliisipomo on tehnyt möhläyksen, saanut aivan hirvittävän burnoutin, siis niin kauhean kriisin elämässään, että hän on siis lähtenyt poliisivoimista pois ja hän on ruvennut tämmöiseksi muuttanut erämökkiin, ei pysty olemaan enää Tukholmassa, kaikki aiheuttaa siis hirveätä angstia. Ja tämä Lucas Frisell on ryhtynyt myös ilmastoaktivistiksi ja häntä epäillään aivan hirveästä rikoksesta ja lähdetään puhumaan siitä rikoksesta, mutta me ei voida enää puhua Lucas Frisellista. Vi ska inte tala om Lucas Frisell nu, därför att det är lite svårt. Du ska säga för mycket. Eli nyt me ei sanotakaan tästä enempää. Tämä on dekkari ja teidän täytyy tietysti lukea tämä kirja itse. Men vad är det som händer i början? Det finns ju en Tesla-chauffören. Det finns en BMW-chaufför och det finns en Tesla-chaufför. Och båda är inbegripna i lite, kan man säga, klimatbrott. En använder väldigt mycket dieselolja när han, diesel i tanken när han kör bil och släpper ut väldigt mycket avgaser och drabbas av det. Hans bil sprängs ute på motorvägen. Och sen har vi en Tesla-förare istället som kommer in. Han är reklamare, jobbar in i Stockholm. Precis vid parken där Astrid Lindgren satt och skrev sina barnböcker. Och där väntar han på resultatet av en reklamkampanj som han åker in tidigt på söndag morgon för att hämta. Och det paketet är runt och cylinderformat, och när hon öppnar det så exploderar det. Och då vet vi att det är en klimatterrorist lös i Stockholm. Okej, men det är bara vad vi vet och vet i början. Men ja. Ja, vi vet det. Men sen kommer ett brev. Ett brev kommer till Eva Nyman. Och hon känner igen en röst i det där brevet. Och den rösten tycker hon är Lucas Frisells. Så binds det ihop där i början. Och så finns det ett hot om att det kommer att eskalera och bli värre och värre. Ja, ungefär. Det finns hotar. Eli uhkaus tulee, mutta siis mä nopeasti vielä kiteytän tämän. Eli ihan kirjan alussa on BMW-kuski, joka on siis suunnaton ilmastorikollinen ilmastoaktivistien mielestä varsinkin, mutta siis tämä kuluttaa paljon bensaa tai dieseliä. Ja niin siinä sitten käy, että tämä auto räjähtää keskellä moottoritietä. Se on siis kaukolaukastu, se on murha. Menee joitain hetkiä, niin Astrid Lindgrenin puistossa tai paikassa, jossa Astrid Lindgren kirjoitti kuolemattomia kirjojaan kauniissa, ihanassa Tukholman keskustassa, tapahtuu toinen rikos,
ja sielläkin räjähtää ihminen. Ja tämä poliisipomo Eeva Nyman saa kirjeen, jossa puhutaan tämmöisestä perikadon raunioista. Maailma on tuhoutumassa ja näin, ja sanotaan, että varsinainen sota on vasta alkamassa. Eli kirjan alussa käy ilmi, että valtava terroristi on nyt tuhoamassa pikkuhiljaa ruotsalaista yhteiskuntaa, ja jotta tämä ruotsalainen kansankoti pelastetaan jälleen kerran, niin tarvitaan tämä poliisiyksikkö, joka tässä nyt sitten Arne Dahl on luonut. Klimataktivism, det är någonting man talar så mycket nu för tiden i Sverige också. Ja, samtidigt som hela klimatfrågan har hamnat lite i bakgrunden av alla krig och alla Donald Trump och alla Brexitar och allt sådär. Så att klimatfrågan har hamnat lite längre ner på agendan. Men den är ju fortfarande viktig. Det är ju fortfarande det som handlar om vår framtid som planet. Och jag tänkte att det skulle vara intressant att faktiskt skriva en thriller om detta. Nu när jag startar en ny serie med boken så tänker jag att vi tar klimatfrågan och gör den till någonting väldigt, väldigt spännande. Klimataktivister blir klimatterrorister. Så att istället för att klistra fast sig själv på motorvägen som klimataktivister gör ibland, så spränger man människor i luften för att visa att det här är på allvar. Nu måste ni ta det här på allvar. Och den typen av terrorism har vi inte haft tidigare egentligen. Och därför tycker jag att det var väldigt intressant att göra det nu. Och den här boken är nog väldigt spännande utifrån det perspektivet. Jag tror att det är en väldigt spännande bok faktiskt. Joo, eli tässä on jännäri, jossa siis ilmastoaktivismi muuttuu myös ilmastoterrorismiksi, vai muuttuuko? Tätä ei nyt tässä, me ei ruveta paljastamaan. Tämä on kuitenkin jännäri, jonka vasta ihan lopussa selviää tämä loppuratkaisu. Mutta nyt mä aion kysyä Arne Dahlilta, että mikä on todellinen uhka Ruotsille ja Pohjoismaille, onko se oikeastaan aktivismissa vai onko se jossain muussa? Eli ajatteliko hän ehkä yhtään tätä 70-lukua? Nämä BMW-chauffören också fanns Tesla-chauffören. Tänkte du lite om Baader-Meinhof också? Ja, så det är ju samma typ av terrorism på sätt och vis. Spränga oskyldiga människor. Det är ju, terrorismen är ju till skillnad från aktivismen, att man hotar alla. Alla kan drabbas. Det är det som är terrorism. Liksom. Att det handlar inte om att rikta det mot de skyldiga, så att säga. Utan i början riktar den mot de skyldiga, eller den här brottslingen mot de skyldiga då, i form av en vilt gasande BMW-chaufför. Men som dessutom jobbar i de stålbranschen, som är den stora klimatboven i världen egentligen. Så, men sen blir det oskyldiga som drabbas. För vi är alla skyldiga. Det är ju så en terrorist resonerar. Vi är skyldiga allihopa. Alltså kan vem som helst bli offer. No, men jag tänkte just att jag måste fråga dig att vem är det som är skyldiga, men du säger att vi är alla skyldiga. Nej, från terroristens perspektiv. Jag skulle inte säga det. Okej. No niin. Just. Okej, eli siis kysyin häneltä, että tuliko ajatelleeksi yhtään Baader-Meinhofia, kun rakensi tätä juonta, koska ensi murhataan bemarikuski, seuraavaksi Tesla-kuski. Niin hän sanoi, että joo, että itse asiassa nimenomaan tässä yhteiskunnassa, niin jos ajatellaan tämmöinen terroristin kaltainen, miten tämä ajattelisi, niin me olemme kaikki syyllisiä, me kaikki, me olemme kaikki kuluttajia. Ja Naomi Klein som har sagt att det är finanskapitalismen som är skyldig, att det är bara det största klimatterrorister. Men det finns ju också konkreta som gör stål, alltså steel factories. De är ju, de släpper ut mest egentligen. Men det är också, det går inte att komma ifrån det riktigt. Och de håller på med någon slags grön vändning där också. Så att det håller på att bli bättre. Men man kan säga att de här släpper ut mycket. Flyget släpper ut mycket. Bilarna släpper ut mycket.
och sådär. Så att det går ju att säga vissa som är lite mer skyldiga än andra. Men från ett terroristperspektiv så handlar det ju bara om att väcka uppmärksamhet för det här. Alla är skyldiga. Alla som andas är skyldiga, för vi släpper ut liksom koldioxid genom att andas. Och det blir ju ett absurt perspektiv. Men det är terroristperspektivet. Och lyckligtvis, det här är inte facklitteratur. Nej, det är inte. Det är krimi. Det är krimi och det är möjligen lite förmåga att se in i framtiden. Ja, mun oli pakko sanoa, että tässähän ei ole nyt tietokirja, kun me tässä jauhetaan tästä terrorismista ja finanssikapitalismista. Eli haastoin häntä kysymällä, että kun Naomi Kleinin mielestä ne eniten syylliset on kuitenkin ne isot finanssikapitalistit, niin Arne Dahl lisäsi tähän, että kyllä siis varmaan terroristin näkökulmasta eniten syyllisiä ne isoimpia päästöjä aiheuttavat, että lentokone aiheuttaa paljon päästöjä, mutta joku terästehdas ihan monin kerroin vielä enemmän. Eli menimme tämmöiseen terroristin näkökohtaan, mutta tämä on fiktio, tämä on dekkari ja tämä on jännäri. Okei, sist måste jag fråga dig om det finns mera. Finns det mera Eva Nyman och Sonja Rydböcker? Det finns, jag har skrivit klart bok två just i den här serien, så det kommer att bli en serie. Okay, det blir en ny A-gruppen-serien, den gamla. Hur många blir det? Ja, jag får räkna lite på hur gammal jag är. Sådär. Men förhoppningsvis blir det 25. Kanske fem eller någonting. Okay. Ei tule ehkä 25 osasta, mutta kysyin, että jatkuuko näiden tyyppien, koska mun täytyy aina varoittaa teitä, hyvä yleisö, kun sitten kun te rakastutte näihin Arnen hahmoihin, niin sitten haluan niitä lisää ja lisää, niin tulee lisää. Eli hän on kirjoittanut jo 2, eli nyt on into suomentanut Kari Koski tehnyt 1, mutta on tulos siis lisää. Men okej, jag måste fråga nu. Blir det mera Molly och Sam Berger-böcker? Tyckte du om dem? Ja, det gjorde jag. Jag vill ha mera. Ja, vad roligt. Bara för mig. Ja, precis. Jag skriver den personliga. Tack så mycket. Ja, men ibland så tappar man lite energi när det gäller vissa karaktärer. Sådär. Så man känner bara att nej, men de ska få komma tillbaka. De kommer vi att möta igen också. Absolut. Oj, tack så mycket. Jag lovar. Oj, ihana, vad härligt. Okej, okay. Kiitos paljon. Tack så mycket. Kiitos paljon. Tack. Tackar så mycket allihopa.